Tänk på att de skulle bli Stångas ögonblick. De ser lite ut som att man skulle kunna lura dig nära. Sen det kan man inte. Ja, precis. Lönska. Men ni kan föra in i hagen här. Då kan vi vinna. Ja, det gör vi inte om inte det finns en anledning. Den som är farligast i denna flocken just nu, det är ju mamman med den lilla katten. De är grymma mamma. Ja. Fan det. De är stenhårda. Ligger ner. Inga glada och inga ombakade. Örnar har vi haft där. Men vi har glada som bor här. Kopparna och mig, alltså, de ser man inte hur man missar. Det är sällan vi ser glada i glada. Det är så. Så får vi slå gräs här ute så har vi en sjön direkt. Kungar och slår och tar mössor och allting hamnar i huvudet när det är nedslaget. Det är vi pressar. Det är bestämt för att öka igen. Jag är jättemycket glad här. Ormråken har vi ganska mycket här. Här står det. Det är också en hel del av fjällbörden. Det hade också mycket. Men jag trodde att vi hade lånat dem på mig. Men jag trodde att det var så att man ens ritade på ett strå. Det är det mer av en stor sjön som svämmer. Vi har ju de här små fåglarna också som springer upp och ner på trädstammen. Pyttesmå fåglar. Ja, de är rätt så söta. Shit vad de är små. Snabba. Ja. Och väldigt små. Ja. Ja, vi har vansinnigt mycket fåglar här. Man bara sitter ner en liten stund och tittar sig omkring. Sen finns det ju en fauna runt basen som är en